Och här hade vi då Elin Wirheim. Och av någon anledning tycks hon ha glömt vagnen. Men det är ju lika roligt ändå. Hästen som då förmodligen inte är riktigt inkörd än heter nog Achilles, för det står det på pappret här. Ja, nu ökar vi till trav. Ja, och nu nästan galopp.